och mötesdeltagare, forskningen står på många sätt för hoppet och vägen framåt. Det är just när våra samhällen står inför stora utmaningar som tilltron till vetenskapen är så viktig. För det är den som gör vårt samhälle motståndskraftigt mot rasism, mot fördomar och mot hat. Och det är den som möjliggör demokrati och utveckling. Och här i Sverige, precis som jag sa i min inledning, så finns en bred politisk enighet om att värna den fria forskningen och en bred politisk samsyn om värdet av forskningen och vetenskap för att just utveckla våra samhällen. Och om att vetenskapen behövs för att vi ska kunna klara våra globala och nationella samhällsutmaningar. Utmaningar som just klimat och miljö och hur vi ska bygga ett socialt och miljömässigt hållbart samhälle. Men också för ett skol- och utbildningssystem som med vetenskapens hjälp främjar kritiskt tänkande och självständiga individer.